the area for where they would have to abide by the rules and regulations of Stockholm City. So it's said that if they on board had a sailor who had committed a crime out at sea, they would have to stop by the island and hang that sailor here before they were allowed to continue. True or not, no sailors are hung here anymore. Today it's a peaceful nature reserve area. Farled in till Stockholm och var också en av huvudfarlederna in till Stockholm fram till 1600-talet. Idag så ser vi Skuresundet framförallt som en plats fylld av vackra hus. Il primo tratto se lo dovessimo perdere lo facciamo al nuoto per prenderlo. Ja, de får vänja sig vid att bli stirrade på. Här väg, vad det nu heter. På... Detta som kostar. Nej, det är ungefär för fel. Jag tror jag är på sen så jag måste ta det.
gör det rätt så är det nog så. Och där uppe är en staty. Hallå? Ja, eller hur?